För Scania så är det ju viktigt, den här satsningen, både på KTH, Södertälje och Science Park, för oss att bygga en ytterligare starkare bas i Södertälje. Det här är vårt hjärta i vår globala organisation. Det är här vi har koncentrerat vår forskning och utveckling, vår produktionsutveckling, vårt inköp och marknadsorganisation. Det är här vi sitter på kunskapen som vi har i organisationen. Då är det väldigt naturligt för oss och en väldigt nytta och styrka att kunna ha ett samarbete även på akademin som ligger väldigt nära. Där man egentligen kan använda Scania egentligen som ett levande laboratorium. Men också ger oss möjligheten att kunna dela med oss av våra kunskaper. För när man delar av sin kunskap så lär man sig alltid någonting nytt. Men också givetvis att vi får tillgång till kompetens som finns inom klustret KTH, Södertälje och Science Park.